Margareta och Tommy Malmsten. Margareta och Tommy Malmsten har under snart 40 år byggt upp M. Malmsten AB. Företaget säljer utrustning för simhallar och vattensport över hela världen. För att man skulle kunna ta vara på små tidsmarginaler så började de importera simträningsutrustning, vågdämpande linor med mera, som från början packades vid köksbordet. Utrustningen från Malmstens används i simtävlingar vid EM, VM och ONS nu senast i somras. Bolaget har idag 246 miljoner i omsättning, varav 35% på export och har drygt 40 anställda. Jag tycker absolut att man ska, har man en idé, har man en vision, en dröm eller man har det här entreprenörskapet i sig, så är det klart att man ska satsa på företagande. Men samtidigt ska man kanske ha klart för sig att det är en livsstil. Det är inget 9-5 arbete, utan det innebär ofta väldigt mycket hårt arbete. Men också tillfredsställelse när det går bra. Man har ju en annan möjlighet att påverka sitt arbete. Fernando Di Luca. Fernando Di Luca har under 40 år byggt upp Grupo Di Luca AB i Sverige med bland annat varumärket Zeta. Det tror jag de flesta som är ute och handlar i affärerna känner väl till. Som ung utbildad kamrer kom han på Vespa till Sverige. Fernandos egen affärsidé var att få hit den italienska maten. Olivolja såldes då för tiden nästan bara som laxermedel på apoteken. Bolagen har idag över 1 miljard i omsättning i Sverige, cirka 70 anställda och nästan lika många externt i kontrakterad säljstyrka. Jag började importera varor därför att jag gifte mig här i Sverige. Och då startade jag med olivolja för att jag saknade olivolja. Jag har alltid trott på de produkter jag sålt. Och nu detta är en stor ädelig erkännande som jag får. Fantastiskt. Jag blev utan ord när jag fick den här. Det var en överraskning, väldigt stor överraskning som glädde mig väldigt, väldigt mycket att jag fick den här medaljen. Lisa Lindström har under 13 år byggt upp Doberman. Företaget utvecklar och designar digitala tjänster. Namnkunniga är kanske då Svenska Dagblad SVT Play. Och det senaste är då skyltsystemet för New Yorks tunnelbana, vilket är då en fantastisk framgång måste jag säga. Bolagen har för närvarande cirka 60 miljoner i omsättning i Sverige och drygt 50 anställda. Men bolaget ser som sagt en raskt ökad efterfrågan och internationalisering. Hur gick du från att vara en duktig innovatör till att bli en företagare? Var det ett långt steg att ta? Nej, men jag tror så här. Jag vet inte riktigt när den brytpunkten hände egentligen. Utan jag tror att någonstans så växer du in i en roll där världen utanför säger, nu är du en företagare. Det är ingenting som du själv hittar på, utan du jobbar på helt enkelt. Och sen så börjar du få frågor om att, men Lisa, du som är en entreprenör, eller kan du komma och prata här om hur man driver bolag? Och då har liksom omvärlden projicerat sin bild av dig som en företagare. Torbjörn Bäck och Thomas Karlsson har arbetat över 30 år på GKs Ullared AB och utvecklat verksamheten till en destination som idag har 4,6 miljoner besökare. Herregud. Ingen torde vara okunnig om Ullareds existens i Sverige. Men när grundaren 1991 sålde så blev de delägare och 2004 blev de ensamma ägare efter att ha köpt ut de andra delägarna. Shoppingupplevelsen kompletteras med ett stort utbud av boende, mat och aktiviteter som förstärker en helhetsupplevelse i Ullared. Bolaget har idag 4,3 miljarder i omsättning i Sverige och 800 fast anställda i Ullared. Ja, under högsäsong ökade till 1400. Vi driver ett företag där en hel stad är engagerade. Måste man tänka annorlunda när det är så lokalt? Ja, det finns någon fördel att göra det i ett sånt litet samhälle som ändå Ullared är. Där bor 900 personer, så det är klart. Jag tror det är viktigt att ha, som vi
har fötterna på jorden och ja, har fötterna mycket sunt förnuft. Hur ser framtiden ut då? Ja, vi känner att vi har en väldigt go i företaget och en bra utveckling, så att det finns fortfarande mycket vi kan förädla och göra lite bättre. Och nu kommer vi till Gudrun Sjödén. Gudrun Sjödén har under 50 år byggt upp Gudrun Sjödén AB. Bakom framgången ligger en för modebranschen unik kombination av kompetenser. En stark ekonom i samma person som en stor kreatör. En nätbutiksverksamhet har byggt upp genom åren och är nu en grund för expansion till USA, där det redan finns 22 000 kunder. Bolagen har totalt 300 anställda. Ja, min drivkraft har väl varit egentligen att jag har fått så stor respons från mina kunder hela tiden. Så det har ju gjort att jag har kunnat gå över stock och sten. Att det har väl varit en av drivkrafterna. Och sen en annan drivkraft är ju att det är fantastiskt roligt att få vara en skapande person och få se alla produkter komma till och att det blir produktion och att, ja, att det blir någonting som människor gillar och vill ha. Alf Tönnesson. Alf Tönnesson har grundat och under 40 år byggt upp IMP, International Master Publishers AB. Det heter från början Skandinavisk Press och det är väl så många av oss har känt till det. Efterhand har nya företag skapats eller förvärvats och utvecklas. Nationalencyklopedin, känner vi alla till. Bra böcker. Fyrklöven, Fleur de Santé och servicebolaget Postpack. Idag är den digitala satsningen högt prioriterad. De helägda bolagen omsätter idag över 1,9 miljarder kronor, varav cirka 400 miljoner i Sverige. Och där det då också då finns 835 anställda. Finns det något av dina varumärken som du brinner lite extra för, som är ditt hjärtebarn? Det är allt som har med utbildning att göra. För egentligen så börjar jag ju lite grann som matematiklärare en gång i tiden. Och jag är mycket bränner för NE, men även IMP. Du vet, de mesta av mina företag sysslar med utbildning i en eller annan form. Sen om det gäller att lära dem att laga mat med recept, eller ta hand om blommor, eller lära sig om medicin, eller vanlig kunskap, det spelar ingen roll. Martin Gren, teknisk missionär och en av grundarna av Axis AB för nästan 30 år sedan. Martin har påverkat säkerhetsindustrin i världen och hans inriktning på nätverksvideokameror för bevakning var då en ny teknik som sen har blivit världsledande. 1996 lanserade han världens första nätverkskamera och idag globalt marknadsledare inom nätverksvideo. Martin anses vara den mest tongivande personen i världen inom säkerhets- och brandskyddsbranschen enligt branschorganen. Hans bolag har idag över 4,2 miljarder kronor i omsättning och över 1400 anställda. Jag har alltid haft en vision och det var att när jag var 11 år gammal då bestämde jag mig för att det roligaste som finns det är elektronik. Så jag bestämde mig för att jag ska starta en firma och den ska hålla på med elektronik. Och sen gick det lite omvägar fram och tillbaka, men idag är det kameror för hela slanten. Vi letar ju hela tiden efter nya affärsmöjligheter. Men det vi har sagt att det är det viktigaste för oss, det är att det måste vara en bransch där vår indirekta försäljningsmodell fungerar. Där vi aldrig någonsin säljer direkt. Vi säljer alltid till en distributör. Och det här är en väldigt skalbar modell och den har vi applicerat över hela världen. Och det är det som är en väldigt stor del i vår framgång. Den är faktiskt väl så viktig som det faktum att vi har världens absolut bästa nätverkskameror. Max Hansson har startat och under 40 år byggt upp PayX AB. Grundaren har förblivit ensamägare. Företaget är expert på betalningslösningar. Verksamheten bedrivs i de nordiska länderna med huvudkontor på Gotland. De tre affärsområdena är invoicer, merchants och mobile, vad nu det innebär. Och den finansiella verksamheten bedrivs i PayX Kredit AB. Bolagen har 700 miljoner i omsättning och är skuldfria. Det tycker jag är inte oväsentlig information. 350 anställda i Sverige av totalt 500.
ser du på framtiden? Håller du blicken öppen fortfarande eller vill du fokusera på det ni gör? Jag. Allting kommer skötas med mobilen i framtiden. Det är min uppfattning. Allt. Vi är på god väg, men det tar lång, lång tid att ändra människors beteenden. Det ska man veta. År 2000 eller 2000 då, när man trodde den IT-bubblan och att alla skulle handla på nätet, det var så fantastiskt. Och det var helt sant. Men man måste ändra människors beteenden först innan man kommer till målet. Och det tar lång tid. Som sista man på plan, Peter Hägg. Peter Hägg har under nästan 20 år vidareutvecklat familjeföretaget Somas Instrument AB. Somas, det vill säga sliperi och mekaniska arbeten i Säffle. Under de här 20 åren så har antalet anställda mer än fördubblats och omsättningen mångdubblats. Det startades av farfar för besticktillverkning. Pappa ändrade inriktning till ventiler för processindustrin, det vill säga för cellulosa och pappersbruken som låg vid vattendragen i Värmland. Numera så tillverkas bland annat ventiler till shippingindustrin och ång- och gasturbiner på en internationell marknad. Bolaget har idag över 300 miljoner i omsättning. Antalet anställda i Sverige är 125 och så finns det då några i utlandsetableringar i Norge, Frankrike och Kina. Vad betyder det att få en sån här utmärkelse? Ja, det betyder mycket att få en erkänsla och ett gensvar för det arbete som jag och hela företaget lägger ner. För jag ser det som en erkänsla för alla kollegor på arbetet också. Så att, jättestort är det. Du driver ett företag som har funnits generationer i din familj. Är det någon skillnad hur man ser på sitt entreprenörskap då, tror du, jämfört med en grundare? Ja, det kan jag inte svara på eftersom jag är tredje generationen, men det är ett stort ansvar att fortsätta den stafettlöpningen som började för ett antal år sedan. Så att, det är ett stort ansvar. Och nu så ska vi ha en liten fanfar för alla våra medaljörer och ge dem sen efter det en stor applåd.